Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse och idag så ska vi packa upp de här som sägs vara världens bästa hörlurar. Både när det kommer till ljud och prisreducering. I alla fall inom sin prisklass på 4 000. Nu så ska vi provlyssna här lite och sen så kommer recensionen. Tyckte du det här var intressant så glöm inte att prenumerera och ge gärna oss en tumme upp. Har du några frågor eller tips till recensionen så ställ dem gärna i kommentarsfältet så hörs vi och ses vi. Hej då!